Hej och välkommen till en ny Spotlight-sändning. Det har redan hunnit bli den 29 juni. Det är inte klokt vad det går fort. Och vi är mitt inne i sommaren. En period så här efter midsommar som brukar vara lite positiv. Men än så länge så har vi bara sett en dag som har varit positiv. Vi får se om det fortsätter i den stilen eller inte. Och idag så ska vi gå igenom 12 nya aktier i bokstavsordning. Vi ska börja på Face Holographic. Vi slutade förra gången på Pharma Lundensis. Och sen går vi igenom 12 stycken ner till Respiratorius. Och med det sagt så tar vi och tittar på hur det ser ut i charten. Och jag brukar alltid börja med att jämföra OMXS30. De största bolagen på Stockholmsbörsen, 30 största, eller 29 är det. Atlas Copco förekommer ju 2 gånger som bekant. Sen har jag då lagt in den här blåa linjen där jag kallar för Spotlight-indexet. Och jag nämner varje gång för att det inte ska bli ett missförstånd att det här är ett index som jag har skapat själv. Det är inte viktat på något sätt, så varje aktiers rörelse, oavsett om det är en liten aktie eller en stor i Spotlight, bland Spotlight-bolagen, så väger rörelsen lika mycket. Det kan vara viktigt att nämna. Och dessutom så, om ett bolag försvinner eller tillkommer så att säga, så är det med i indexet hela tiden, även om det har försvunnit så att säga, fram till det datumet var det ju med, men sen är det ju inte med överhuvudtaget när man tittar historiskt. Ja, ni förstår vad jag menar. Och då har jag förklarat också att när det är positiva marknadsfaser och man har god riskaptit, placerarkollektivet vill vara med och vågar ta risk, då går ju de här mindre bolagen oftast klart mycket bättre. Om vi zoomar ut lite grann här så kan vi se att det är ganska tydligt under positiva marknadsfaser. Det är en rejäl skillnad i avkastning. Men när det då blir lite mer osäkert, då faller de mindre bolagen mer. Och blir det däremot riktigt negativt, ja, då blir allting en källa till likviditet. Så under riktigt tydliga och branta nedgångsfaser, då brukar priserna följas åt även på lite mer defensiva tillgångar. Vi kan se till exempel under den här perioden när det är brant neråt, och följs de åt ungefär då lite mer nedgång i de mindre bolagen. Men sen hänger då inte de mindre bolagen med riktigt i uppstudsarna här, när vi har så här kallade, det som kallas för bear market rally då. Man vågar inte riktigt kliva på i de lite mindre bolagen. Så det är tuffare för dem under de här negativa börsperioderna som vi befinner oss i just nu. Vi kan bara för skojs skull titta på senaste 6 månaderna, och detta är senaste 3 månaderna. Då ser vi att OMXS30 har fallit med 11%, medan Spotlights-bolagen här då har fallit med 17%, och vi kan också ta en titt senaste månaden. Och då är det inte så stor skillnad, det är 7% som vi ser ner för Spotlight-bolagen och 6,3%, så det skiljer nästan ingenting faktiskt den senaste tiden. Så det var det, den här jämförelsen då. Och sen tittar vi på aktierna i tur och ordning då. Vi ska börja som sagt med Face Holographic. Och jag tittade på de här bolagen senast den 22 december, alltså här borta då var det. Och då när jag tittade på Face Holographic så satte jag en 2. Jag har ju en skala från 1 till 5, där 3, om jag inte lägger något tillägg som plus eller minus efter, så är 3 neutral, alltså lite skvalpig, trendlös rörelse. 3 plus, då börjar det dra iväg tycker jag, med C, och 3 minus så börjar det dra iväg neråt då. Och är det 4, är det väldigt starkt. Skulle det vara en 5, då är det i princip nästan spikrakt upp i det jag kallar för Eiffeltorn. Och då ska man vara beredd på att det snart kan toppa. Och det gäller inte kanske riktigt lika tydligt, men jag tror inte jag satt någon etta sen jag började med det här. Men en 2, då är jag tydligt negativ och tycker mig inte se några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks. Så det är den skala som jag använder. Och sen när jag tittar på de här analyserna så använder jag mig av samma indikatorer varje gång för att man ska känna igen sig. Och de indikatorer jag använder, det är medelvärden. 4 stycken som brukar, plus en lite mindre med lila här då.
som är en kortsiktig sentimentsnivå som man kan använda i stigande och fallande trender. Och de medelvärden jag använder, det är den svarta, 200 dagars glidande medelvärde, det står ju här uppe också. Och den gröna, det är 100, den röda är 50 och den blåa är 20 dagars glidande medelvärde. Och den här korta sentimentsnivån som jag nämnde då, det är en exponentiellt 8 dagars glidande medelvärde. Och sen använder jag mig också utav, för att se om den här upp eller nedgången är stark eller försvagas eller förstärks, då av en indikator som heter RSI. Och den jämför upp- och nedgångsdagarna då, den så kallade momentumindikatorn. När den stiger så är det ett starkt positivt momentum, eller ett positivt, ju kraftigare den stiger ju starkare. När den då vänder ner från höga nivåer så brukar man säga att då är det överköpt och risk för en topp. Och när den vänder upp så är det då goda förutsättningar för att vi ska få en rörelse uppåt. Och när de här G-krafterna, eller när de här medelvärdena är sorterade som här, då kallar jag det för att G-krafterna är sorterade för nedgång. Då har vi den längsta högst upp, 200, 100, 50 och 20, och alla lutar neråt även om det blir ganska svagt för 20 dagars då. Så kallar jag det för en negativ trend med G-krafterna på plats för fortsatt nedgång. Och så som det ser ut nu, så förra gången så sa jag när priset då befann sig här borta, så sa jag att det är viktigt att den här zonen mellan 20 och 19 kronor som vi såg här borta, att den håller. Ger den vika så är det stor risk för tilltagande säljtryck, sa jag då. Nu bröts eller punkterades den här nivån, både 19 och sen så småningom 18 kronor. Det var när 18 kronor punkterades som det blev en mer vattenfallsliknande nedgång som vi ser här. Sen ser vi visserligen att nedgångstakten har planat ut, men det är fortfarande så att jag är negativ till face holographic, och jag ser inte direkt något tydliga tecken på att aktien är på väg att vända upp. Sen har vi played, och här ser vi också att G-krafterna MA200 pekar neråt, priset under MA200. Vi ser att de här andra medelvärdena också är sorterade för nedgång. Och senast som jag tittade på played, det var ju här borta den 22 december här. Och då sätter jag 3 plus, för då såg vi en liten tendens till att played studsade upp från en stigande 200 dagars glidande medelvärde. Och det var betydligt positivare utseende då än vad vi ser nu när alla medelvärden pekar neråt. Det som då kan vara lite grann positivt är att vi ser att här nere så har vi en botten, medan den här nivån här är något lite högre. Och det kan ju vara ett litet tecken på att aktien inte accepterar lägre priser. Men det jag vill se för att jag ska bli något mindre negativ, det är ju att senaste toppen tas ut och följs av en ny högre lågpunkt, och sen att det därifrån då drar uppåt. Så länge aktien noterar lägre och lägre signifikanta toppar, ja, då är trenden neråt och då ska aktien förmodligen vidare söderut. Polar Cool har vi här. Och den satte jag 3 plus på förra gången. Jag tyckte att det började så se, inte så, började se positivt ut. Och jag sa att den förmodligen flaggade för ytterligare uppgång, sa jag. Att den tar sats för att bryta ut uppåt. Och så blev det. Vi fick en uppgång upp hit till 6, lite över 6 kronor som vi ser då. Eller kanske ja, ungefär 6. Och sen har då aktien fallit tillbaks ner. Och då när FIB 62, alltså när den har fallit ner mer än 62% av den här uppgången, då brukar man komma tillbaks, brukar jag säga, till hemmahamnen som vi ser här. Och så blev det, men inte ens där så kom köparna tillbaka, utan det skulle behöva ner ännu lägre i det här fallet, ner mot 2,50-2,55. Nu ser vi lite tecken på eventuellt en avtagande nedgångstakt, men det är inte alls i den nivån, så jag vill påstå att det har börjat bli positivt. Så jag sätter en 2. Nej, det gör jag inte. Jag sätter 3 minus. Och varför jag inte sätter en 2, det är för att vi ser att MA20, i det här fallet 20 dagars glidande medelvärde och 50 dagars, de lutar inte tydligt neråt längre. Och vi ser också att vi har fått ett positivt kors mellan de här. Och det är inte jättetydlig lutning neråt på 200 dagars glidande medelvärde heller. Så därför nöjer jag mig med att sätta 3 minus, alltså svagt negativ. Inte tydligt negativt i Polar Call, vi får se om det blir en botten här nere.
Sen har vi Polymer Factory, eller Polymer Factory, jag vet inte om det uttalas så. Den satte jag ju en tvåa på föregången så att jag var tydligt negativ när priset var här borta. Det lutade ju tydligt neråt då. Så fick vi en liten uppstuds. Men när priset kom upp till, om vi tänker oss 200 så här någonting, när priset kom upp i närheten och 200 dagars glidande medelvärde så tog det stopp. Och nu ser vi att G-krafterna i stort sett är sorterade för nedgång. Dock så ser vi att 20 dagars glidande medelvärde har börjat vrida upp något, något lite. Det är inte jättetydligt, men det är i alla fall en svagt positiv pusselbit. Och fortsätter det här så att det får med sig även 50 dagars den röda, 50 dagars glidande medelvärde, så övergår jag till att sätta 3 minus, men det är inte riktigt där ännu, så jag sätter en 2 även den här gången, att jag inte ser några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks. Sen har vi Pribona, och här är det tydligt neråt. När jag tittade på den här föregången här borta däremot så satte jag en 3, för då tyckte jag det så neutralt till positivt ut här borta, den var här ungefär. Sen har vi en ganska platt, och den här primärtrenden är så här platt som den är här, då blir det väldigt ofta, då är det ett tecken på att det är osäkert på lång sikt, och när medelvärdena, de kortare och medellånga, korsar upp och ner genom varandra, ja, då har vi ett läge där det är stor risk för skvalpiga rörelser som vi ser här då. När sen priset börjar dra ner och vi ser att G-krafterna börjar sortera sig så här, ja, då stärks ju så att säga det negativa scenariot, och då ser vi att då blir det också en tydligare trend. Ju fler medelvärden som lutar neråt, ju parallellare de här är, desto tydligare nedtrendsrörelser brukar vi ha. Och nu är som sagt G-krafterna sorterade för nedgång i Pribona, och jag har därför sänkt den från en 3 som jag hade förra gången till en 2 nu då. Och ser inte några tydliga tecken i alla fall på att köparna är på väg tillbaks. Preservium Property, om den uttalas så. Den hade jag precis börjat titta på förra gången. Satt en 3 och sa att det var ett stökigt utseende med alldeles för lite data. Det är fortfarande ett stökigt utseende, men något lite mer negativt nu än vad det var tidigare. Vi ser att vi har fått negativt kors, och vi ser att den inte har lyckats ta ut någon av de tidigare som man knappt kan skönja, för det är lite låg volym då, topparna. Negativt till Preservium Property. Sen har vi Provide IT, som jag satt en 2 på förra gången. Jag var ganska tydligt negativ. Vi hade ju den här nedtrenden då. De flesta medelvärden förutom MA200 lutade tydligt neråt. Sen har då aktien tagits upp. Och det här är ett tufft motstånd när priset kommer nerifrån upp mot en platt 200 dagars glidande medelvärde. Som då bromsade upp uppgången, och sen har vi haft lite skvalpiga rörelser här. Däremot så tycker jag ju, när man tittar på de här, att de inte är supernegativa, och vi ser att vi har fått en avtagande nedgångstakt när det gäller MA20, och även MA200 är ganska så platt, och Tobbe lyckas ju som vanligt att klanta till det lite grann sådär. Så här ser det ut, så att jag är svagt negativ till Provide IT. Jag tror mer i och för sig på nedgång än uppgång. Men om vi ser att det här, den här platån som vi nu kan kalla det för här, om vi ser att den här platån här, om den håller, och sen att vi börjar få utbrott upp över 7,50, ja, då tror jag att vi har sett en botten och kanske en positiv trend på väg att inledas, men det är inte riktigt det vi ser just nu. Sen har vi Q-Bank, och här var jag neutral förra gången. Jag sa att det har stabiliserats något här borta då kring en platt primärtrend. Och sen ser vi vad som har hänt. Jo, den här nivån här nere då vid 12 kronor punkterades och återtogs inte. Och det har sen fått medelvärdena, både först då naturligtvis 20, sen 50, sen 100, sen 200 dagars, att sortera sig för nedgång. Så nu är det, som jag ser det, neråt som är riktningen. Och jag har inte, i alla fall nu, så ser jag inte några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Så jag sänker den från en 3 här borta till en 2 här och väntar på att vi ska se tidigare toppar tas ut och följs av nya högre lägsta. Resyktech har vi här. Samma sak, G-krafterna på plats för nedgång. Jag satte en 2 även förra gången när vi var här borta då.
och sätter en 2 även nu. Jag tycker inte jag ser några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaks. Däremot så kommer det vara intressant om den här nivån här borta, eller här uppe, strax under 8,50, om den passeras. För då tror jag att det är goda förutsättningar för att vi har sett en låg punkt. Men det är inte det jag ser just nu i alla fall. RedSense Medical, den satte jag en 2 på. Det var ju neråt och G-krafterna på plats för nedgång. Sen fick vi ett litet försök till ett utbrott, men lyckades inte ta tillbaka den här toppen som var viktig. När jag tolkar en 1-2-3-vändning så vill jag se att både MA200 och senaste topp, som också behöver tas ut för att ta ut både MA200 och 200 och MA200 och senaste topp, det är det som krävs för att vi ska få en 1-2-3. Den togs inte ut här och sen fortsatte priset neråt, och det har nu fått G-krafterna på plats för nedgång så som det ser ut just nu. Så jag satt en 2 då och sätter en 2 nu. Även här kan ju det här bli en bottenformation som är intressant, förutsatt att 24-25 kronor tas ut då. Men det ser vi inte direkt några tecken på just nu. Risken är stor för att det bryter ut söderut. Sen har vi då Renewable Ventures, den har jag inte tittat på tidigare, men den skvalpar omkring i en range. Kanske lite svagt positiva undertoner, men jag nöjer mig med så lite data att sätta en 3 så som det ser ut just nu. Och sen har vi då Respiratorius, och här lutar det ju tydligt neråt. G-krafterna på plats för nedgången, satt en 2 förra gången och sätter en 2 nu med. Jag vill ju se att köparna kommer tillbaka och tar först ut senaste topp och sen en ny höger lågpunkt, och det har vi inte sett på hela vägen vid ett enda tillfälle neråt här, och därför så tycker jag att det är mer risk för ned än uppgång så som det ser ut nu i alla fall. Det var allt jag hade för den här gången, och jag kommer vara tillbaka igen den 13 juli om allt fungerar och går som det ska. Så hörs vi då, ha det så bra, hej!